Jag känner att jag har förlorat min självständighet och handlingsfrihet. Jag har tappat livsgnistan. När man inte ens får krama sina barn och barnbarn, vad är poängen med att leva vidare då? Många av oss i gymnasiet, vi känner att vi har blivit felbehandlade. När gallerior och köpcenter får vara öppna, som vanligt, men vi måste vara hemma. Och till och med har blivit fråntagna vår rätt att ta studenten. Vad är poängen då? Hur kan regeringen och Folkhälsomyndigheten motivera ett sådant beslut? Jag skulle vilja att myndigheter förstod hur det ser ut på golvet. Att de var närvarande med oss på golvet. För det är ju faktiskt svårt att fatta beslut över saker när man inte vet hur det funkar. Jag skulle hellre vilja ha en rimlig arbetssituation än applåder. Myndigheten säger att vi ska hålla avstånd. Men vad betyder det i praktiken? Ja, jag försöker ju hålla avstånd när jag går till affären. Men sen när vi kommer hem? Vi är 9 personer som bor tillsammans på 3 rum. Hur ska vi hålla avstånd då? Det kan vara att folk faktiskt går undan när vi går på samma trottoar. De till och med väljer att gå rakt in i någon annan istället. Ibland så ropar folk efter mig, jäkla kines. Och jag har fått höra, åk hem till ditt eget land, för där finns det ju ändå så mycket corona. Jag har blivit av med mitt livs besparingar under den här perioden. Det funkade inte längre efter alla restriktioner. Jag var tvungen att försätta mitt företag i konkurs. Rätten till utbildning, rätten till självbestämmande, rätten till rörelsefrihet, rätten till hälsa, rätten till arbete, rätten till icke-diskriminering. Det här är ju bara några av våra mänskliga rättigheter. Och många av de här rättigheterna har satts på undantag under det senaste 1,5 åren. Citaten som jag läste precis, de är från några personer runt om i Sverige, både unga och årsrika, från sjukvårdspersonal och företagare, från personer som har drabbats av rasism. Och bilden av vad som har hänt i Sverige är fortsatt tudelad. Tusentals röster i olika rapporter har gett sin bild av en krisberedskap som blev tagen på sängen, som arbetade reaktivt och vars insatser slog ojämnt eftersom de utformades för en homogen befolkning. När uppgifter om hur covid-19 slagit publicerades i början av pandemin så blev det uppenbart att många av de som avlidit och var överrepresenterade på sjukhusen, till exempel i Stockholmsområdet, var människor som ursprungligen kommit från andra länder och som bodde i socioekonomiskt och geografiskt marginaliserade områden. Vittnesmål efter vittnesmål beskrev hur mycket hade tagit för lång tid, hur det saknades skyddsutrustning, både inom äldrevården och i vården. En tsunami av hat och xenofobi, syndabocksletande och skrämselpropaganda har släppts lös i coronas spår, skrev FN:s generalsekreterare. Samtidigt så har Sverige hyllats. Sverige har hyllats som ett av de länder som förblev friast under hela den här perioden. Ett av de länder där inskränkningar i grundläggande rättigheter har varit som minst. Så vad var det som gick fel? Och vad gjorde vi rätt? Och vad kan vi lära inför framtida pandemier? Hur bör vägen framåt se ut? Varmt välkommen till denna heldagskonferens Vägen framåt efter pandemin, som är ett stort samarrangemang. Dagen idag anordnas bland annat av Svenska Röda Korset, Fonden för mänskliga rättigheter, Huddinge kommun, Malmö stad, Forum för levande historia och Länsstyrelsernas samordnings- och utvecklingsuppdrag i mänskliga rättigheter. Det här är en digital konferens
om coronakrisens följder, påföljder för jämlikhet och för de mänskliga rättigheterna. Och idag så kommer vi få lyssna på många kunniga experter från civilsamhälle, forskning, från olika organisationer, kommuner och myndigheter som ger olika perspektiv, både på vårt nuläge men också på vilka insatser som krävs framåt för att reparera de skador som skett och för att framförallt förebygga uppkomsten av nya. Mitt namn är Hanna Gerdes, jag är folkrättsjurist och folkbildare och idag har jag förmånen att få leda er igenom den här angelägna dagen. Och jag skulle vilja börja med att allra först välkomna två av dagens värdar och de vill gärna hälsa er varmt officiellt välkommen till den här dagen. Och först ut så har vi Sven-Erik Östberg som är landshövding i Stockholms län. Så jag lämnar över till dig Sven-Erik. Varmt välkommen! Och som landshövding och chef för Länsstyrelsen i Stockholm är jag stolt och tacksam över att Länsstyrelsen sedan 2014 har haft ett gemensamt utvecklings- och samordningsuppdrag för mänskliga rättigheter. Vi lever i en tid som mer än någonsin kräver att de internationella överenskommelserna och normerna om mänskliga rättigheter tas på allvar. Dessa antogs inte för det enkla året. Tvärtom skrevs det efter andra världskrigets slut för att vägleda oss i tider då förmågan att se varandra som en del av samma mänsklighet riskerar att svikta. Men det finns många utmaningar i detta viktiga arbete. Under pandemin har de mänskliga rättigheterna fått förnyad aktualitet. Det har skapats ett starkt fokus på rätten till liv och hälsa. Dessa värden har tyvärr varit hotade för stora delar av befolkningen i världen. Fokus på allas lika rätt till liv och hälsa är viktig. När pandemin bröt ut så blottades samhällets ojämlikheter, förutsättningarna och villkoren under vilka enskilda mötte krisen påverkades bland annat av individens hudfärg, ålder, kön och funktionshinder. Det har visat sig att variabeln etnicitet och hudfärg är en av de vanligaste indikatorerna för vilka som riskerar att smittas av covid-19, vilka som blir mest sjuka och vilka som avlider i sjukdomen. Detta eftersom etniska minoriteter är det som mer ofta arbetar inom yrken inom vården och kollektivtrafiken. Det är ofta mer trångbodda, det har ofta en sämre allmän hälsa. All detta faktorer som gör det mer sannolikt att det blir svårt sjuka när det har smittats. Utmaningen under pandemin har gett oss nya lösningar till framtidens arbete. Vi har sett värdet av att tydliggöra och involvera representanter för civilsamhället i krisarbetet. Arbetet mot covid-19 har återkommande kritiserats för att den riktar sig till ett homogent samhälle. Vi befinner oss i en lärprocess där ansvariga myndigheternas analysarbete behöver utvecklas utifrån mänskliga rättigheter med beaktande av olika sociala identiteter. Initialt behöver vi bli bättre på vad som ska bedömas och skyddsvärt och vilka rättigheter som är viktiga. Principen om icke-diskriminering ska vägleda arbetet för att skydda individens rätt till hälsa. Hur vi drabbas av pandemin ska inte påverkas av kön eller hudfärg, nationalitet eller etniskt ursprung, språkligt eller religiös tillhörighet, funktionshinder, sexuell läggning, ålder eller andra omständigheter som gäller den enskilde som person. Fokus ska vara alla behandlas lika. Dagens konferens kommer att ta upp aktuella frågor med bäring på mänskliga rättigheter i Sverige. Jag tror att en mångvetenskaplig ansats är ett viktigt verktyg för att förstå den komplexa och förverkligandet av mänskliga rättigheter. Vi står nu inför en unik möjlighet att skapa nytt inför framtiden och den värld vi vill skapa. Mycket, Sven-Erik.
Och nu skulle jag på en gång vilja lämna över till Johan Knige som är nationell chef på Röda Korset som också är en av våra värdar idag. Jag lämnar över till dig, Johan. Stort tack, Hanna, och välkomna allihopa. Mitt namn är Johan Knigge och jag är nationell chef för Svenska Röda Korset. Och tack för att vi får möjligheten att få dela med oss av Röda Korsets erfarenheter av pandemin och hur den har drabbat oss alla, men definitivt inte likadant. Röda Korset är en kris- och katastroforganisation samtidigt som vi bedriver omfattande social verksamhet. Och det gör vi i Sverige framförallt tack vare våra 26 000 frivilliga. Och redan tidigt in i pandemin så kunde vi se effekterna för de människorna som vi möter. Och vi fick också liknande rapporter från våra systerföreningar som ju finns runt om i världen. Det har redan nämnts att utöver ålder har faktorer som yrke, inkomst och bostadssituation, hälsotillstånd varit avgörande för hur riskutsatt man har varit och hur allvarligt sjuk man blir och risken faktiskt av att avlida i sjukdomen. Och för många av dem som vi möter var det på grund av deras livssituation inte möjligt att följa flera av de allmänna råden. Det nämnde både Sven-Erik här och du, Hanna, i början. Alltså, inte möjligheten att isolera sig. Man var tvungen att ta sig till ett jobb. Man var tvungen att använda sig av kollektivtrafik. Och det här skapar en stor stress, rädsla, men inte minst att det var många som kände sig osynliggjort i krisen. Och vi ser också på nära håll hur effekterna av åtgärderna för att hindra smittspridningen, alltså social distansering, isolering, självisolering, skolstängningar, permitteringar och de sociala och ekonomiska konsekvenserna av detta för grupper som redan innan levde i socioekonomiskt utsatta livssituationer. Vi kunde tidigare i år släppa en rapport som heter Människan i krisen där vi har sammanfattat fyra insikter som jag också vill skicka med till er i dagens konferens. För det första så är det så att brister på insikter i hur levnadsvillkor sett ut för delar av befolkningen och hur det har påverkat krishanteringen. Om vi har ett snabbt krisförlopp så krävs det upparbetade dialoger med civilsamhället. Ofta är det civilsamhället som tidigt ser de humanitära behoven, vilket också bidrar till en förstärkt närhetsprincip. Vi kunde också se att kommunikationsvägarna inte alltid har fungerat fullt ut under pandemin. Alltså krisberedskapsaktörer har inte haft den kunskapen, kanske inte heller tilliten och det förtroendet bland minoritetsgrupper som behövs. Och förtroendekapital som skapas i vardagen är avgörande för en effektiv krishantering. Och där tror vi att civilsamhällets särskilda roll och närhet till människor som befinner sig i utsatta livssituationer kan användas mycket bättre. De sårbarheter som finns i samhället före en kris kommer att finnas kvar och fördjupas under och efter en kris. Och därför tycker vi att det är särskilt viktigt att minska samhällets sårbarhet, inte minst att minska de hälsoklyftorna som fanns redan innan pandemi och som nu riskerar att öka. Och det vet vi att för våra målgrupper är pandemin inte över när vi fått stopp på smittan, utan det har och kommer fortsatt drabbas hårt. Och sen sist, krisberedskapen i Sverige utgår idag ifrån en genomsnittlig person i kriser. Och det behöver vi ändra. Krissystem måste i mycket högre grad anpassas efter människor och olika förutsättningar och riktas där behoven är som störst för att skapa jämlika förutsättningar att skydda liv och hälsa även i framtida kriser. Ingen av oss önskar sig ju kriser, men kriser är faktiskt också en möjlighet till att lära sig och lära av varandra. Och vi har ju upplevt att framförallt samarbetet både lokalt och regionalt och nationellt har förstärkts under den här krisen. Det har vi upplevt som väldigt positivt. Både kontakter med regionerna, länsstyrelserna och kommunerna, men också med näringslivet, hur vi tillsammans tar oss an kriser. Så jag hoppas att ni får en spännande konferens med bra samtal och stort tack för att vi får vara med idag. Tack så jättemycket, Johan. Ja, vi hoppas som sagt att den här dagen kommer kunna väcka många tankar, funderingar, men också resultera i kanske konkreta åtgärder om olika vägar framåt. Och vi vill ju väldigt gärna att du som deltar idag också kan vara så delaktig som möjligt. För även om det här är en digital konferens så är många av er som tittar väldigt kunniga och arbetar med de här frågorna på olika sätt. Vi kommer därför under dagen kontinuerligt att använda oss av Mentimeter. Och då kommer vi tillsammans kunna föra dialog mer, förhoppningsvis digitalt. Vi kommer också ge en möjlighet att ställa frågor. Och det kommer ni kunna göra via chatten.
chatten. Och det är så att där ni tittar just nu, nedanför så finns det en chatt. Så har ni några frågor under dagen, det kan vara frågor till någon enskild deltagare eller till alla deltagare gemensamt, så passa på och skriv dem. För i slutet av varje sånt här pass så kommer vi försöka fånga upp så många som möjligt av era frågor och ställa dem direkt till alla våra deltagare som är här och våra gäster idag. Och ni kan antingen skriva direkt i chatten eller så kan ni mejla in era frågor. Det går också utmärkt. Och i chatten så hittar ni den mejladress som ni ska använda i så fall. Och det är Vanja Möllers mejladress. Så kolla i chatten, så för det är en rätt lång mejladress, så kan ni se exakt hur man kan klicka på den. Men annars använd gärna chatten. Under dagen så kommer vi också ha med oss en särskild rapportör, och det är Raya Ado från Ramble. Och hon kommer vara med oss och sammanfatta och reflektera över centrala slutsatser från dagen. Och vi tänkte att vi passar väl på att testa det här med Mentimeter nu på en gång. Så jag skulle vilja be er alla att antingen så gå in i en annan browser på samma, kanske om ni tittar på den enheten där ni sitter, eller kanske allra enklast plocka upp er telefon, eller ni kan ju också plocka upp om ni har någon iPad i närheten eller någonting annat, och gå in på www.menti.com. Och när ni kommer in där så ska ni skriva in en kod, och det är samma kod som kommer vara relevant under hela dagen, och vi kommer använda det här kontinuerligt, så ta gärna fram en telefon och ha den bredvid er. Och koden är 41 16 34 13. Så 41 16 34 13. Och vi tänkte börja med en liten enkel fråga bara för att liksom kicka igång det här. Det kan ju vara, om man aldrig använt Menti, så att man får pröva. Och den första frågan är helt enkelt, vad åt du till frukost idag? Och det är ju härligt att se att nu börjar komma in lite svar. Så ni har ätit frukost i alla fall innan den här långa konferensen. Så det tycker jag är toppen. Och ni går alltså in på www.menti.com och så skriver ni in koden 41 16 34 13. 41 16 34 13. Och nu börjar det komma in lite svar. Jag ser att ni säger att ni har ätit yoghurt med musli, smörgås, kaffe, filmjölk och flingor, te och smörgås, någon åt kvarg. Någon drack lite te till frukost. När vi sänder så här så är det en liten fördröjning. Så från att jag till exempel ber er att gå in på Menti till att era svar kommer in och ni sen faktiskt ser dem, så är det en fördröjning på ungefär 20 sekunder. Så det är därför vi väntar lite här, så att vi kan försöka få in så mycket svar som möjligt. Men det här var ju som sagt bara en testfråga. Så låt oss hoppa vidare till nästa fråga. Så nästa fråga. Och nästa fråga är: vilken sektor kommer du ifrån? För ni är väldigt många som deltar idag. Jag tror ni är över 200 faktiskt som har anmält sig till den här konferensen. Och ni kommer från väldigt många olika håll. Ni kanske kommer från kommun, ni kanske representerar en myndighet. Ni kanske kommer från en civilsamhällesorganisation eller ett universitet. Ni kanske är studenter, eller så har ni anmält er som privatpersoner. Så oavsett vilken del av samhället ni kommer ifrån, så är vi lite nyfikna på vilken sektor kommer du ifrån. Och då går du alltså in igen på www.menti.com och du skriver in samma kod hela tiden, 41 16 34 13, så 41 16 34 13. Och så har ni ett flera val här som ni kan välja på. Ni kan välja mellan myndighet, civilsamhälle, kommun, näringsliv, om ni är student eller från akademin, eller om ni helt enkelt deltar idag som privatperson. Och så tänker jag att vi väntar in lite, för det är ju spännande för oss att få se varifrån ni kommer. Och nu börjar de här staplarna växa, de växer i lite olika färger också. Vi har en blå stapel som växer och som är väldigt, den är högst av alla just nu. Och det är myndighetsstapeln. Så ni verkar vara en hel del här idag som deltar från olika myndigheter. Ni är några som deltar från kommun, det är den näst högsta stapeln. Sen är ni några som deltar från civilsamhället, några från näringsliv, en del från akademi och studenter. Än så länge är det ingen som har anmält sig, ser ut som privatperson. Men det här är så att vi börjar få lite av en bild i alla fall varifrån ni kommer. Tack så mycket, det är väldigt spännande. Och det är ju en konferens idag som håller på från 9 nu på morgonen och som håller på hela vägen till ungefär 16 idag. Och vi har en fråga till som vi då skulle vilja ställa till er. Och det är: vad är dina förhoppningar på idag? För att den här dagen innehåller ju många olika delar. Det kan vara så att man är med hela dagen. Det kan vara så att man är med och lyssnar under någon del av dagen. Men när du anmälde dig till den här konferensen, vad är dina förhoppningar? Varför är du här? Vad hoppas du att den här konferensen kommer ge dig för insikter eller tankar? Så återigen, sista frågan här nu till er. Gå in på www.menti.com.
Och koden är fortfarande samma, 41 16 34 13. Så 41 16 34 13. Och frågan är, vad är dina förhoppningar på dagen? För det är väldigt intressant för oss innan vi sätter igång att få en liten bild av vad hoppas ni på med den här dagen? Det är ett späckat program. Vi har nästan 20 gäster som kommer vara med under dagen och prata om lite olika ämnen. Väldigt många experter och kunniga personer från olika delar av samhället. Och nu börjar komma in lite svar. Ni nämner att ni hoppas på att få lära sig tillsammans och kroka arm. Och det är ju faktiskt en viktig del av den här konferensen. Det här är ju en väldigt bred samverkanskonferens mellan olika sektorer. Och det kan vi ju också se då på att ni som är med idag kommer från olika delar av samhället. Och från olika sektorer. Ni hoppas på insikter om krishantering, särskilt gällande nationella minoriteter. Goda exempel, kunskapsfördjupning, inspiration och information om hur vi kommer vidare efter pandemin. Diskussion om hur vi hanterar sekundära konsekvenser. Ska vi se, kan ni scrolla lite i den här Mentin? Be här min tekniska support här borta. Så att jag kan se lite vad som kommer neråt. Ska vi se om de kan scrolla lite. Så jag ser neråt också. Det kommer in fler och fler svar. Så ska vi se om ni lyckas scrolla lite. Det kanske är lite svårt. Inspiration och kunskapshöjning skriver ni. Att vi lär tillsammans och krokar arm framåt. Ja, tack så mycket. Väldigt värdefullt att få ta del av era tankar och förhoppningar inför dagen.